Hej allesammans, hoppas ni mår jättebra! Idag sitter jag här med Levi och Jakob. De bor också här på Kornhill. De går alltså inte på bibelskolan utan de bara bor här. Går du på bibelskolan? Jag går på bibelskolan. Det är ju sommarlov nu. Ja. Sommarlov. Jag har sommarlov. Vi ska köra leken jag har aldrig. Jättedagar. Och vi har blandat. För att göra det så äckligt som möjligt. Alltså vi har ingen alkohol som det brukar vara i den leken. Va? Ända något har svinnet. Ja, precis. Jag blev fel informerad. Ja, vill gå nu Jakob. Så vi har alltså blandat kaffe med lime. Och för tiden så för Jakob så är detta en piece of cake. Nej, det har jag inte sagt, men jag tror inte att det är så farligt. Okej, vi får väl se helt enkelt. För mig låter det vara hemskt. Okej, är ni redo? Yes. Nu kör vi igång! Tryck på skärmen för att komma igång. Yeah. Jag har aldrig stulit något som är värt mer än 1000 kronor. Man får bekänna sina synder här. Mm. Oj, en liten bad boy här. Ja, den var stark. Men det var inte så vidrigt som man kunde tro, eller hur? Jo då. Har du stulit? Okej, förlåt, jag ska inte förhöra dig. Jo, men nu måste man ju förhöra. Nej, det är okej. Tar vi sen. Okay. Får bikta mig efteråt. Mm. Gemensam skål. Jaha, vad trevligt. Ja. Ska vi dricka allihopa? Nej, vad orättvist. Får du säga. Hej och välkomna. Skål. Skål. Hur går det för ert form? Det var inte så hemskt igen. Det var inte jättehemskt, men det smakade inget gott. Nej. Vilken tur att vi sponsrade av Alvedon här. Jo! Alvedon! Jag visste, eller... Nej, vi kanske ska säga att vi inte är sponsrade av Alvedon. Nej, vi är inte sponsrade alls. Vi lovar. Okej, nästa fråga. Eller fråga. Jag har aldrig haft ett seriöst förhållande. Ja, har du inte haft? Slipper jag dricka då? Ja. Det var något gott med. Nästa fråga. Jag har aldrig rakat huvudet. Jo, det har jag gjort. Jo, det har du gjort. Ja. Skalet mark, jag går. Nästan nyrakat. Jag har aldrig vaknat upp bredvid en främling. Men jag är ju så många gånger. Jag har aldrig kysst någon för att göra någon avundsjuk. Nej. Nej. Är ni ärliga nu? Ja, då har du aldrig gjort det. Aldrig gjort det. Jag har aldrig träffat någon som jag lär känna på internet. Jo. Åh! Vänta lite, jag har aldrig... Jo, men det tror jag nog jag har träffat. Jag fick såna här kräkreflexer. Yes! Ja! Gemensam skål. Ja. Skål. Jag har aldrig sjukat med mig för att jag varit bakfull. Nej, inte vad minst. Jag har aldrig haft en one night stand. På vad som menas med one night stand. Okej, då vet vi det. Vad ska på det? Jag har aldrig haft en könssjukdom. Nej. Inte helt. Jag har aldrig fuskat i ett spel. Oj, det blev så klunk. Eller har jag det? Det borde man ju ha gjort. Nej, vi fuskar här lite. Jag har faktiskt aldrig gjort det. Nej, jag har aldrig velat att det ska bli en prins. Nej, smart. Jag har aldrig satt igång ett brandlarm. Ja, det beror ju på om man menar att man har hållit på i köket så mycket att det har... Nej, jag tror du menar så här. Tryck alltså, på knappen? Ja. Sätta fel på ett stort äng. Ja. Okej. Okay. För då var det med flit. Det är för mycket grejer ni har gjort. Jag har inte helgat direkt. Ja, men han är lite äldre. Ja, tack för det. Jag vet inte. Du är lite yngre. Ja. Jag har aldrig varit på blind date. Blind date. Jag går mindre. Nej. Nej, tror jag inte. Jag har aldrig gått en omväg på stan för att slippa hälsa på en person jag inte gillar. Jag har aldrig pesat mig. Jo.
går det? Det är ingen känslig med tunga. Jag hade varit ifrån Facebook i mer än en månad. Nej. Jag älskar Facebook. Jag har aldrig blivit förälskad i min lärare / chef. Lärinna kanske. Jag har aldrig sagt jag ska aldrig dricka igen. Alltså alkohol då. Mm. Jag ska aldrig dricka vatten igen. Eller kaffe med lime. Jag har aldrig tagit Viagra. Nej. Det tror jag inte jag har gjort. Jag har aldrig rättat någon när det använder ett ord fel. Har man gjort det? Nu börjar kaffet bli kallt också. Vad blir starkare för mig? Extra äckligt. Vad är det för kaffe vi använder? Snabbkaffe. Snabbkaffe från Ica. Alltså jag kommer spy allvarligt talat. Nej. Det kan bli bra TV. Småflugning. Jag har aldrig fastnat i en hiss. Nej, det tror jag inte. Jag har aldrig råkat köra på eller backa på en bil utan att berätta det för bilens ägare. Jag har inget körkort. Hur är det med det? Jag har gjort det, men jag har berättat för bilägaren. Okay. Jag har aldrig kommit för sent till en anställningsintervju. Nej, det var Jakob. Jag är alltid i tid. Bra Jakob, du är en förebild för oss alla här inne och där ute också. Jag kommer ställa liksom en halvtimme innan. Oj. Ja, en gång kom jag typ så här en halvtimme för sent. Två timmar. Alltså wow. Jag har aldrig badat i en fontän. Åh. Oh. Ja, jag har faktiskt aldrig gjort det. Två gånger. Åh, vad kul. Likkistan i Örebro. Oj. Får bli en tredje gång här i Halmstad. Aj, alltså jag har ont i min magen. Gå och bajsa, ska du helt släppa. Ja. Jag har aldrig visat mig naken i chattroulette. Vad är chattroulette? Det är en chattroulette. Nej, jag har aldrig visat mig naken i en chatt. Så här för hela världen typ. Eller alltså, man kan chatta med olika personer i hela världen. Mm. Jag har aldrig spytt i min egen hand. Och bara, oh, det får man bara, oh. Nej, varför skulle jag spy? Varför skulle jag dra fram handen? Ja, precis. Oh. Som att det skulle hjälpa. Smaka. Och nu kommer det. Nu vill jag ha handla min hand. Inte utanför. Inte för så. Det kan man se. Var det kul? Mm. Ja. Det var jätteroligt. Bästa som hände i mitt liv. Jag har ingen röst nästan. Hörni, tack för att ni tittade. Och hoppas ni tyckte videon var jätterolig. Så hörs vi i nästa video. Prenumerera gärna på min kanal. Jag kan länka den här ner. Så kanske jag lägger ut någon video någon gång. Kan ju hända. Ha det så bra. Hejdå! Jag har aldrig lämnat min bästa kompis som somnat på en fest ensam. Alltså, att hon ligger där ensam. Bra typ. Förklaring här. Måste se scenariet framför mig. Hon ligger i en säng. Ensam. Och du går ifrån festen. Jag lämnar henne dig själv. Jag orkar inte. Ja. Har du någon sån här hälsningsfras? Ja. Ja, ska vi. Hej allihopa, ni mår bra, det gör jag. Bonjour. Jag har aldrig sökt till Paradise Hotel. Joho, skål. Nej. Jag tror det var här. Nej, det är inte fucking på. Den var ju duppen. Nej, det är jättekallt.